But let's not use that as a smokescreen to somehow shield Donald Trump's culpability for inviting Russia to help him in the election, which they did, for trying to coerce Ukraine into helping him in the next election, which he did, into inciting an insurrection that we will explore if appropriate. Ja, kära vänner. Mm. Det händer ingenting. Nej, ingenting. Man kan få intryck av det kanske. Mm. Men det är ingenting, det är bara små saker. Ja, vi tog lite fel där. På tid. Vi har hårt inspelade, tillspetsade löpsämmen. Ja, det här med valet av onsdag. Men ändå, som sagt. Vi tror att det är då. Det här. Det var redan på måndagen. Vi anade det. Ja. Konstigt alltså. Hur saker går igen i tid och så. Alltså. Ja. Fram i tidens krumsmögel. Mm, ett skrämmande fantom. Mm, Mr. Walker. Ja, just det. Mm. Det där är lite speciellt idag. Det är lite tårfyllt. Ja, avslutens tid och sånt där. Folk som slutade vissa tider av vissa anledningar. Mm. Är det planerat eller inte? Ja, undrar. Hur mycket är det planerat, Montero? En hel del ska det visa sig nu. Den här gången. I det här. Myset. Vi skriver den 27 januari 2023. Mm. Och då, kära vänner, då är det dags för ett fredagsmys. Ja, otroligt konstig tid alltså. Och två finska journalister sitter dåligt till. Mm. Finlands sak i vår. Mm. Varför hör de inte av sig från Stockholm, tror jag, i de här sammanhangen? Ja. Men först som vanligt. Det största av tack. För att ni utgör den förändring som vi vill se i vår omvärld. Ni är fantastiska. Verkligen fantastiska. Och ja, vad ska man säga? Det går ju hyfsat. Ja, jag får lära mig alltid liksom. Ja, inte var nöjd. Ja, det blir till slut aldrig glädjas åt någonting där. Mm, skapar en lätt prestationsångest. På så vis. En envishet också skulle man kunna säga. Den har ju varit av godo. Faktiskt. Mm, men det tog en tid att lära sig att hantera det där. Mm. Det gjorde det ju. Tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och tack för att ni hakar på telegramtjänsten. Oh. Fantastiska tider. Det måste man ju säga. Mm. Udda. Mycket udda. Men fantastiskt. Fast det är udda. Mm. Språkbruket börjar förändras lite i medierna. Har ni sett det? Det är märkligt. Mm. Ja. Det är fantastiskt. Alltså, två finska journalister döms för röjande av statshemlighet. Och det var väl surt för dem. Sådär. Mm. Och med anledning av en artikel om landets militära underrättelsetjänst. Alltså läckta hemligstämplade dokument. Borde inte liksom...
ingressen var någonstans då att underrättelsetjänsten läcker hemliga dokument. Eller? Det var någon annanstans de fick det därifrån som... Ja, Finlands underrättelsetjänst, ja. Stella Polaris tror jag vi har snackat om lite grann. Just det. Och telekominfrastrukturkontrollen, den har naturligtvis alltid legat några varmt om hjärtat. Ja, det tror fan den här Finland är vårt liksom. Det ska ingen tafsa på. De får tro något, det får de absolut göra, men nej. Det är nog bra om de håller sig på mattan alltså. Kanske de skulle förstå det snart. Kanske börjar bli dags. Ja, kan ju vara så. Kan ju vara så. Kanske flera sätt det. Diskussionen, underrättelsetjänstkollektivet. Inte skulle väl. Går det ens för Finland att gå med då? I så fall. Och Sverige inte går med. Kan vara svårt va? Det kan ju vara det. Det kanske är därför det är tvunget att vara på det viset. Det skulle bli helt tossigt annars. Någon i NATO skulle ju upptäcka det garanterat, de som inte initierat med hur det här med den djupa staten är. Förr eller senare så kommer någon att se det där. Och då är det slut. Kanske man visste det redan. Men det kan ju vara så alltså. Det kan det ju vara. Ja. Som sagt, det läcker och det läcker. Ja. Och det här som vi sa då skulle komma då i början på veckan, om det skulle bli onsdag på måndagen. Ja. Det kan man ju fråga sig vad det skulle kunna vara. Vi ska snacka lite om det här med 25:e tillägget för Joe Biden. Det måste komma en öppen grej. Och nu visar det sig helt plötsligt då att ja, ett inte alls obetydligt antal demokrater ja, liksom uttrycker synpunkter på underlivsporslinets mentala prestanda. Kan det vara så alltså? Om inte annat kan man ju säga att det verkar ju inte orimligt att tro i alla fall att de här historierna med Hunter Bidens dator och så vidare är en sak i målet. Det där vill man inte upp, alltså vill man skjuta bort då så att säga. Men nu är man på den nivån att man är tvungen att ta bort Biden själv för att få lite tid åtminstone. Så är det, så vi trodde det skulle komma då i onsdags där, men det gjorde det inte, kom idag. Och nu är ju så att säga nu är utförsbacken rätt så brant och den är såpad och den består av nattgammal is. Det behöver inte ens rulla längre alltså. Nej. Det i princip faller nu. Djupa staten har inget utrymme kvar. Ingen handlingsfrihet. Pressat. Ja. Och vad ska man säga? Alltså, de konservativa är ju... De är ju som de är, de. Det är de ju. Ja. 25:e tillägget, ja. Ja. Blir det med det där då? Då är vi ju halvvägs i alla fall. För att se den här party-grejen då. Med en residerande ÖB kan vi säga då. Kamala Harris, det vore ju för jävla roligt helt enkelt. Alltså. Det blir komik på en briljant nivå alltså. Steve Mnuchin. Där är det. Det blir bra. Absolut. Vi får se om vi får vår lilla önskedröm i uppfyllelse i den meningen. PM Nilsson kan inte slingra så längre heller. Nej. Det är sådär alltså. Det är lite färdigslingrat på alla möjliga håll helt enkelt. Att han kommer ur det där sådär lätt är konstigt. Vad kan det bero på?
Ja, ja. Det är vår i luften, fåglarna kvittrar. Ja, ja. Så är det. Mm. Sådana tider helt enkelt nu. Nu är folk rädda om VA-gången alltså. Ja. De vill inte ha ett godståg med vett och etikett parkerat där. Nej, nej. Och så, och valmöjligheterna är ju rätt så begränsade. Ja. Så är det ju. Det är ju en ny situation från djupa staten naturligtvis. Och på samma tema då har vi ju sagt då, det här med EU är ju en, ja vad ska man säga, en, ja, styggelse mer eller mindre faktiskt. Det måste vi ju faktiskt tillstå. Det går ju så där för den här organisationen, vill jag väl påstå. Det här, det är döma till, ja man uttalar sig om Ryssland och det där flygplanet till exempel. Och, konstigt alltså. Konstigt. Ja, ljuset från verkligheten träffar EU och höjder EU-parlamentet misstänks ha tagit emot stora summor pengar och gåvor för att gynna Qatar och Marocko. Bland de gripna finns den grekiska socialdemokratiska EU-parlamentarikern Eva Kalli. Hennes italienske pojkvän Francesco Giorgi, paret har liknats vid EUs Brangelina. Italienaren Nicola Figa Talamanca, grundare av organisationen No Peace Without Justice. Det är också gripen såklart alltså. Det är ungefär som med narkotikahandeln ska man säga. Ska man få någon lönsamhet på den här verksamheten så måste man väl helst ha en och annan initierad i bekämpningsleden helt enkelt. Det ligger ju liksom i sakens egen natur. Va? Ungefär som svenska myndigheter överlag har fungerat i ett par hundra år. Mm. Och för att gynna då särskilda enskilda vinstmaximeringsintressen på global skala. Mm. Och ja, fisken ruttnar ju från huvudet på något vis alltså. Ja. Och den här Pier Antonio Panzeri som beskrivs som spindeln i nätet då, och han hade massa cash hemma då när de gjorde tillslagen, och han är inte dugg trovärdig längre då tycker man från EUs sida, märkligt nog alltså, eftersom han har uppgett då att han kommer att ge alla detaljer till belgiska myndigheter i utbyte mot ett mildare straff om han samarbetar fullt ut. Jag vet fler som skulle kunna ha så att säga kan ha agerat på det sättet. Stefan Löfven avgick samma vecka som den förra Säpo-chefen Friberg där. Vi kommer tillbaka till det. Så nu visar sig öppet i Dagens Nyheter. Vilket gör i alla fall att det är svårt att få intrycket av att han är rädd för något hot. Tidigare var han nog lite sådär, försiktig. Men då är det med all rätta alltså, naturligtvis. Stefan Löfven, kan han ha börjat sjunga som en kanariefågel? Vet han någonting, tror? Han har en bror också, Ulf. Han var på Must. Ja, tänk om han har snackat. Tänk om det är så alltså. Tänk om man har pratat med de krafter som motverkar den djupa staten. Den koordinerade samverkan som ska motverka den djupa staten. Konstigt, ja. Vad sa Donald Trump? Talented, eller very talented. Associationen till talented Mr. Ripley var väl inte så där jättesvår, va? Nej, det var ju inte det. Kan det vara så? Ja. Han var ju till och med ute tidigare en gång och drog en felsägning av rang. Men vi bedömde det som ett hot då. Tänk om han har varit på tåget länge. Tänk om han är så talented. We're not drunk yet, Mr. State Secretary Kennedy. Ja, det kan ju vara så. Han behöver ju inte ha gjort så mycket dumheter själv. Nej, det är märkligt det här alltså.
hur det skulle kunna vara också. Och ja, de medmisstänkta, Brangelina-gänget där, de uppger att mycket tyder på att Panseri nu kommer att namnge fler personer med koppling till härvan, och det kan handla om parlamentsledamöter från fler länder. Hur mycket tål de egentligen det där, den där strukturen? Det måste man ställa sig frågan nästan. Ja. Han är totalt otrovärdig, alltså allt han bryr sig om är att skydda sin fru och sin dotter. Han kommer skriva under på allt de kommer med, säger man då från Brangelina-hållet där. Alltså. Ja, det kommer att komma starka reaktioner från de anklagade, säger han vidare. Ja. Och inte den enda ledaren tydligen. Enligt advokaten Laurent Kens så har Panseri erkänt att han leder en kriminell organisation och att det inte betyder att han är den enda ledaren. Nähä. Det är bara frågan nu alltså, hur mycket tål det där? Men inte inga av svenska, för svenskarna har ju faktiskt sagt att vi motverkar all korruption, och gänget som har suttit där, det är ett fint gäng alltså. Ja, Anders Lindberg borde kanske fundera lite på det. Eller det här med klimatet borde han väl fundera på. Koldioxiden kanske speciellt. What goes around, comes around heter det väl, men comes around, goes around. Så Donald Trump. Det var inte han. Märkligt. Ja, jag vet inte. Ja, hur kan det möjligen vara? Ja. Ja, men ja, advokaten Kens där, han vill inte gå in på hur många andra eller vilka det rör sig om, eftersom det är förundersökningssekretess då. Och ja, intresse för rättsväsendet är att ha någon som inte längre har ett intresse av att försvara sig, som inte har något intresse av att utpeka någon på felaktiga grunder eller av att säga att någon inte alls har med saken att göra, förutom kanske närstående. Ja, det där verkar ju väldigt konstigt. Ja, man får intrycket av att det kan vara lite korrumperat där, som i Sverige då, eller ja, eller så svårt det där, som sagt, ens. Ja, vad ska man säga? Och ja, det blir ju lite konstigt det här med olika saker. Och en doktor då som hävdar att övervikt är egentligen, ja, det har inte med energibalansen att göra då, menar man då. Och det är en mental grej, och det är det ju för sig alltså. Det är inte så svårt att fatta det här med energibalansen. Stoppa i dig mer energi än vad man konsumerar. Då blir det liksom vad det blir. Ja. Det finns ingen möjlighet till något annat. Borde man kunna lära sig egentligen att energi kan inte förstöras. Ja. Omvandlas bara. På något vis. Det där är oerhört märkligt att det inte liksom slår igenom hårdare. Och visst kan man säga att det är en mental grej då, eftersom det där borde ju alla klara av att förstå. Ja, det är ju en föreställning att det är inte så. Det finns liksom Galaktiska rådet och de här som tar hand om allt sånt där, eller sköter allt sånt där kanske rent, jag vet inte. Ja, vad ska man säga? Ja, man kan säga att Säpochefen som försvann finns i en jättestor artikel idag i Dagens Nyheter alltså. Och det kan man ju, ja, det är ju inte så små saker. Varför är det inte det egentligen? Det där är ju konstigt. Vad är det som är så anmärkningsvärt med den här artikeln då i Dagens Nyheter idag, tror jag, egentligen? Ja, det är en stor utförlig artikel och den är bra skriven och sådär, men det är några passager som är lite anmärkningsvärda alltså. Han avgick i förtid där och man skriver en halv bibel om massa saker och allt ifrån tennisträning till att dela ut mat till
hemlösa och såna här grejer som man ägnar sig åt. Och det förefaller ju vara så att man vill ge intrycket av att han är en rätt så godhjärtad figur alltså. I det här läget, liksom, i det tillstånd den djupa staten befinner sig i, så verkar det oerhört konstigt, kan man tycka. Men det är ju en detalj i det här som är väldigt märklig alltså. Mm. Och det är det här när han säger upp sig, va? Det är i princip sista han gör alltså. Han och statsmakten var ju överens om att det var privata skäl här då bakom det här, och den här förklaringen att han blivit sliten och sådär, vill inte dö tidigt och såna här grejer. Ja. Mm. Och kort varsel vart bara en månad. Mm. Samma vecka gick Löfven. Mm. Vad var det här för något konstigt? Ja. Man kan ju tycka att det låter lite konstigt, men egentligen så är det ju inte. Han var inte sjuk och han är inte sjuk, alltså, säger han. Ja, men han är lite små och kommer och krasslig och sådär. Alltså. Ja. Det där är, ja, förklarat det är lite tidskrävande de här, men nej. Ja, dagliga belastningen, säger han sådär, och det kan man väl livligt föreställa sig med hänsyn taget till vad han gjorde där innan han slutade. Mm. Och det kan man säga inte var sådär jävla lyckat alltså. Ja. Det där var mycket speciellt alltså. Hösten innan han gick till ministern och sa att han ville sluta, fatta Claes Friberg ett av sina mest uppmärksammade beslut som Säpo-chef. Och det var inget litet skitbeslut som helst alltså. Mm. Han rekommenderade staten att säga nej till att ge kinesiska mobiloperatören Huawei plats i det nya svenska 5G-nätet. Mm-hmm. Ja, och många tycker fortfarande att det är ju en, ja, det är väl en skitsak. Men är det egentligen? Vad hände egentligen sen på grund av det där? Mm. Investeringsskyddsavtal, sa kineserna. Oj då. Mm. Jag har varit ända upp i HD till exempel. Det finns prejudicerande domar på det här också nu. Vad konstigt. Ja. Man har bestämt att de här avtalen, investeringsskyddsavtalen, kan inte stå över svensk rätt på det sättet. Nej. Det kan de inte, nej. Mm. Ja, ja. Mm. Det innebär för Ericssons vidkommande, som har låst fast sig då i över 184 länder, att helt plötsligt blev det lite, ja, lite lösare hållet, skulle man kunna säga. Mm. Man kan tänka sig att herr Friberg kanske gjorde bäst i att hålla sig lite undan, hålla lite låg profil kanske. För det lär ha funnits en och annan som surnar till betydligt i det sammanhanget. Och ja, ja, vad ska man säga? Alltså det avslagit Huawei och STEs ansökningar efter att Säpo och Försvarsmakten yttrat sig. Ja, konstigt alltså. Det säger väl i princip att ÖB hade något att säga i saken också. Sina pride-fasoner till trots då, höll jag att säga. Eller kanske just därför att. För vi har ju inga vapen kvar snart. Mm. Ja. Det är ju märkligt alltså. I debatten har det framförts att regeringen togs på sängen, och i Dagens Industri hävdades att Friberg skulle ha struntat i att informera utrikesministern i strid med grundlagen. Kort därpå yttrade Jakob Wallenberg, lustigt nog, vice ordförande Ericsson, ovanlig kritik och sa i DN att det absolut inte var bra att stoppa det. Nej, var det inte? Nej, men han måste nog ha sett det komma då. Han visste nog det, men det här var av nöden tvunget liksom. För ja, jättekonstigt alltså. Ja.
Det var märkligt, alltså kort där på yttre Jakob Wallenberg, vice ordförande, är ovanlig kritik. Alltså, jaha, han brukar inte göra så. Alltså. Nej. Men då gjorde han det i alla fall nu av en anledning då, kan vi tänka oss. Mm. Det är ju det där med att hålla locket på den här alltså pyramiden så det kommer upp nya toppar bara hela tiden. Så där, man stänger in det. Har man bästa grepp så har man ju. Det är ju självklart. Och det handlar om att röka ur det här på djupet. Mm. Så är det ju. Det är speciellt, det får man säga. Och ja, det är mycket nu som är riktigt speciellt skulle man kunna säga. Och han säger att han är helt trygg med hur Säpo hanterar frågan i enlighet med regelverket. Ja, det är väl bara att misstänka att Kina spionerar då. Och det är väl inte så konstigt. Vad ska någon säga nej? Nej, det går inte. Sen att man håller på med det själv och alltid håller på med det är en annan sak i det här. Mm. Men om man ska få stopp på den här skiten så är det nog bra att börja med att sopa framför egen dörr. Det kanske var just exakt precis vad herr Friberg tog sig för. Ja, faktiskt. Det är fantastiskt. Mm. Och nu går han ut öppet. Ja. Ja, har vi som land då ändå underskattat det ryska hotet? Ja, det har vi. Och det gäller såväl Ryssland som Kina och Iran. Mitt budskap är att det på ett sätt inte är förvånande det som sker i Ukraina. Och det är fruktansvärt. Men jag oroar mig fortfarande lika mycket över Kinas aktiviteter. Jag är rädd för att det just nu glöms bort. Mot bakgrund av en naturlig fokusering på det som händer i Ukraina. Alltså. Jag hoppas att samhället och regeringen inte underskattar Kina. Och med det kan man väl läsa lite mellan raderna att det finns en oro för att Xi Jinping inte klarar av att hantera det där helt enkelt. Det finns en djup stat i Kina och det vet Klas Friberg om. Mm. Det vet han om alltså. Ja, och det har snart gått 1,5 år sen han lämnade Säpo då. Ja. Och han ser likhetstecken med utvecklingen inom många av de västerländska säkerhetstjänsterna och regeringarna med 11 september-attackerna i USA för drygt 20 år sedan som startpunkt. Mhm. Jaha, kriget mot terrorismen där, ja. Mm. Det gör han, ja. Han säger ju en hel del den här Friberg i de här sammanhangen. Om inte förr så var attackerna 2001 ett uppvaknande om vad terror kunde åstadkomma. Och som sagt, vem som står för terror, det får väl en var bedöma i det här läget. Så alltså. Mm. Men det är ju redan uttalat i och med det här uttalandet. Och det är redan sagt att den djupa staten är under kontroll i Sverige. Det finns på låg nivå alltså människor som kan begå mindre handlingar i de här sammanhangen. Alltså något enstaka gäng som försöker ställa till ett mord och sådana grejer. Men som sagt, har man geofensade elsparkcyklar så jag vet inte. Nej. Finns det mer geofencing då, tror jag. Mm. Kanske. Kanske. Kan vara så, ja. Mm. Det kan det ju vara. Ja, och vad ska man säga? Enligt Friberg gjorde förflyttningen mot terrorbekämpning att västvärlden tappade kontraspionagefrågorna i rätt stor omfattning alltså. Ja, spionerit inom spionerit då. Ja, för något tal om extra resurser var det ju inte då. Nej. Det skedde ju i samband med retoriken om att kalla kriget till slut och nu ska vi tro på varandra och så vidare. Det där har vi alla burit med oss. Och det har snart gått 1,5 år alltså. Ja. Det är ju lite anmärkningsvärt det här alltså. Mm. Han verkar ha ett stort samhällsengagemang också den här. Mm. Mycket märkligt alltså. Ja. Det är mycket speciellt. Och han är i Göteborg. Ja. Ja. Och engagerar sig i samhället. Och dit kommer väl Paggan nu också va? Mm. Just det, ja. Mm.
Kanske Paggan samarbetar. Kanske det, kanske, ja. Mm. Paggan har varit generalkonsul i New York. Mm. New York, ja. Den här kontraspionaget, det var det Friberg pratade om också, kontraspionaget, va? Ja, ja, det amerikanska kontraspionagets kärna, vet du var den ligger någonstans? Mm. Den ligger i New York. Ja. Men det var ju han, den där, det var ju han som Deripaska, han var chefen där för det där. Det var han som Deripaska hade på avlöningslistan. Jaha, Sundsvallsoligarken alltså. Jaha. Sitter ihop det här på något vis? Mm. Eller är det bara tillfälligheter man tror? Deripaska äger ju Kubal förresten, by the way. Ja, ja. Mm. Lustigt det där alltså. Det har varit mycket sådana. Jag vet folk som har fått erbjudanden av Deripaska genom Kubal faktiskt. Mm. Sådana erbjudanden som, ja, underentreprenörer i normala fall får betala några miljoner för att ens få. Ja. Var med i upphandlingen alltså. Mm. Ja. Mm. Det gäller att akta sig för girigheten också. Mm. Det gör ju det. Det gör ju det. Mm. Faktiskt. Men det här är stort. Och ja. Företag som Stena, Volvo, Wilhelm och Balder och Saab har slutit avtal med Göteborgs kommun om just upprustning av förorterna. Mm. Ja, Friberg säger att det finns många fler i näringslivet som skulle vilja vara med och bidra långsiktigt. Bara de vet att det blir någonting av det på riktigt, alltså. Aha, de vet att inte alltid blir av det på riktigt som det sagt av någon anledning. Och den kanske de har varit medvetna om, den anledningen. Bestickning alltså. Jaha. Ja, ja. Mm. Ja, jag vet inte. Ja. Ja. Det är, han är långt från sysslolös den här. Alltså vi lär höra av honom igen med andra ord alltså. Ja. Och han anser att han gjorde rätt i det här. Mm. Både, man mår bättre både fysiskt och mentalt. Eftersom jag inte går omkring med dåligt samvete hela tiden. Ja. Ja. Mm. Och så har han kunnat börja spela tennis igen då. Mm. Ja. Tänk fantastiskt när det ser ut så här i Dagens Nyheter. Mm. Ja. Som sagt. Och kan det här ha bäring på mer saker? Löfven där alltså. Mm. Talented. Mm. Ja, i ljuset av det här så. Ja. Det var nog många som hade ställt frågan till Stefan Löfven. Hur i helvete man kunde ha en Säpo-chef som gjorde något så infernaliskt urbota jävla korkat. Det får man nästan tänka sig alltså. Och så mycket pengar har de i alla fall så de kunde skicka någon för att slå ihjäl Friberg. Det är helt säkert alltså. Några av dem i alla fall. Ja. Några hundra miljoner kan ju några av dem peta ihop. Och det är kanske inget läge liksom. Och börja torgföra vad det är som sker och framförallt kanske lämna hintar om vad det är som komma skall alltså. Men det måste hela tiden hållas på need to know basis i så stor utsträckning som möjligt för att kunna nå så djupt som möjligt i korruptionsträsket. Mm. Det är ju det alltså. Det duger inte bara vispa på ytan, frontfigurer. Vi skjuter, vi nackar, vi hänger. Hillary Clinton på Gitmo. Hallå? Men då alltså. Man får lite så här sorgkänslor när man ser dem där hålla på fortfarande då. Hon är redan, det är en dubblett alltså, och så vidare det här. Det, jag vet inte. Och som sagt, Mr. Ripley, The Talented Mr. Ripley, alltså en film då. Mm. Det är ju det. Ja. Det är
bra att känna till. Man kan googla det också så ser man vad det handlar om. Det står uttryckt också tydligt och bra faktiskt. Det går inte att missa det här nu. Eller slänger han bara ur sig grejer hur som helst, Donald Trump? Han är inte noga med orden alltså. Nej. Inte det minsta. Nej. Nej, nej. Det är verkligen som det är alltså när Handelshögskolan börjar med inre utveckling som krav. Alltså vi kan inte fortsätta så nu, men man tar det givetvis via miljö och klimat som folk redan är inne på. Mm. Men det är inte där det stora ligger. Det stora ligger alltså i betraktelsen av oss själva. Och det är ju minst sagt lite tunnsått. Med självkritiken i den svenska befolkningen, det kan man ju säga. Och det är ju ingenting som går att förändra om inte individen förändras. Nej. Jag tror vi har tjatat om det där, och det är ju inte alltid man ser det i Svenska Dagbladet. Och det är Handelshögskolan som nödgas gå till torgs med det här. Mm. Det är att torgföra på en marknadsplats där. Mm. Mycket, mycket, mycket speciellt alltså. Och de globala målen är, ja, tar man ju upp då naturligtvis. Och, ja, det här med Agenda 2030 och så vidare. Som har en ledartyp som har rymdsuit på sig liksom. Och talar nazist engelska och har monokel dessutom. Ja, och alla andra attribut som man inte ska ha om man ska verka utan att synas. Ja, är det fortfarande någon som tror att det där med VEF är liksom något annat än kuliss? Alltså, jag blir orolig alltså, om det är någon som inte begriper det här. Och ja, som sagt, de globala målen är jättetydliga, och en Jan Artem Henriksson svarar med tre ord: den emotionella mognaden. Ja, det hade sett jävligt illa ut om någon har skrivit den emotionella självförståelsen. Det förstår jag, det kan man inte göra liksom, för då, ja, vi måste stå där vi står ett tag till helt enkelt, alltså, för det här ska bli liksom trovärdigt helt enkelt längre ner i leden. Det är så liksom, men ja, det är ungefär när ja, det är som om vi tror att vi ska kunna skapa en hållbar värld utan att själva behöva förändras och så vidare. Alltså, ja, i arbetet med de inre målen har över 1000 personer varit med och valt ut vilka mänskliga egenskaper som vi behöver utveckla för att klara omställningen. Processen pågick i 2 år och resulterade i ett ramverk som består av 5 områden och 23 förmågor. Och det finns uppräknade i faktaruta det här, men det här går ju liksom att koka ner. Men det här är ju så att säga, ja, det här är folkbildningen, och det som sagt, om man inte har förstått det tidigare, så ja, alla, tack alla som säger hur jag ska göra och så här, det är det absolut, men det kanske är bra om man istället för att komma med det för 39 miljoner gången liksom, så kan det ju vara så att det har funderats på sina håll och kanske förstått att det här är, som jag säger, ni är spjutspetsen alltså i det här. De flesta människor orkar inte sitta och lyssna på mitt mässande och mina torra sarkasmer och så vidare och så vidare. Det går inte. Nej. Nej. Och därför ser det ut som det gör. Det är meningen att det ska se ut som det gör. Och det blir precis som det ska bli. Och inte på något annat sätt. Sen kan jag ju köpa då, eller får jag väl säga då, att det är nästan omöjligt att ta det här prick på dagen. Liksom. Nu gjorde jag ett försök alltså. Men ja, jag bommar då. Men det är ju, ja, vi är i alla fall inte i ett annat århundrade om vi säger som så då. Så det kan jag ta på mig då. Mm. Och ja, som sagt, många är ju lite förfärade inför det här. Ska vi behöva ändra på oss? Ja, nu står det till och med i Svenska Dagbladet, och det är Handelshögskolan som säger det. Mm. Och vad ska trollmongorna säga nu då? De får liksom, nu då? Ja, det här är ju inte den dagen man ska dansa på gravarna i den meningen, för de blir bara förbannade. Va? Så, ja, men man kan ju tycka liksom att ja, all skamlöshet behöver ju inte uppdagas. Alltså, det är ju ibland det klädsamt bara tystnad liksom. Och gör man ingenting, då varför skulle någon vara arg på dem? Det fattar ju de flesta människor som tittar på det här. Att det här är ju ett jätteuppgift och ett jätteprojekt som vi har
framför oss också, alltså för all del en bra bit bakom oss också. Det har gått lång väg. Ni kan ju titta på er själva hur mycket ni har rört er på ja, de sista 2 åren, om vi säger som så till exempel. Eller kanske till och med de som har hängt med jättelänge i över 10 år alltså. Skillnaden. Ja, det är det. Det är det. Men man kan liksom, man kan till och med egentligen ha kvar sin snöda, sketna girighet som ledstjärna. Så länge man förstår att det måste liksom inom vissa givna funktionsmässiga ramar. Där måste allting befinnas. Alltså. Där måste det vara. Mm. Det går inte att utrota alla trän. Och sen konstatera att nu blev det fel på hela jävla ekosystemet. Nej. Men ofta klarar man ju av sånt där rent rationellt. Och då efter ett tag när man vänjer sig vid så att säga, det resonemanget. Man förstår till exempel att det, ja, det, men pengarna är lite för heliga fortfarande. Så måste det ju liksom bli någonting i den ändan. Alltså den kärleken till pengar. Den svenska kärleken till det. Alltså det är kärligheten. Där. Är det norska det va? Ja. Eller danska? Jag vet inte. Det kanske är svenskt. Ja, de var... Ja. Man vet ju inte det. Så Sverige har väl lagt sig i det där någon gång. Mm. Ja. Som sagt. Ja. Ja. Man anser då att ja, ett stort hinder för omställning är om världen upplevs som oöverblickbar och oförutsägbar. Då ligger det nära till hands att ge upp. Alltså många forskningsstudier visar att man kan lära sig att bättre hantera komplexitet. På samma sätt kan människor efter bara 3-6 timmars träning stärka känslan av samhörighet. Ja, faktiskt alltså. Det är ungefär som ni upplever med varandra nu. Mm. Det går till och med att göra via datorn alltså. Tydligen. Är det inte fantastiskt? Ja, det verkar lite grann som den här uppbyggnaden av de här föreläsningarna har verkat ledande för rätt många människor. Faktiskt, och till och med kanske för en handelshögskola. Mm, de här 3 benen. Ja. Monetärmekaniken har ju varit lite knölig på handels. Alltså det. Och Staffan Stockel där som jag hade i nationalekonomi. Där han blev ju professor där också för säkerhets skull. Ja, man undrar ju hur länge har det här pågått. Ja. Det kan man ju undra. Faktiskt. Ja. Jag undrar om mitt nartlevet ägde en jokbörsen faktiskt också någon gång. Mm. Ja, det var nog så, ja. Mm. Precis så, ja. Ja. Men undervisning om det här, det är inget vi erbjuder via våra arbetsplatser eller skolan. Och det är lite tokigt alltså. Undantaget till det här då är Handelshögskolan i Stockholm. Man kan ju tycka att det borde vara det sista stället. Mm. Det har väl ändå varit tidigare så att enskild nyttomaximering har verkat lite ledande där, har jag för mig. Ja. Ja, just det. Mm. Han, den där Redby-chefen, han har ju till och med läst dubbla kurs, eller så att säga, samtidigt alltså. Ja. Riktig baddare det där alltså. Så det var bröta liksom. Mm. Ja. Ja. Jag undrar om inte den här attachén eller försvarsattachén i Kina förr. Den där vanliga soldaten som brukar vara på tv ibland. Någon gång så där du trött på den här sega kolan som jag har varit inblandad i 200 år. Hm. Ja. Mm. Ja. Det gäller att vara generell när man ska vara i fält. Mm, om man ska kunna fatta övergripande beslut. Så är det ju. Ja. Love you boys. Ja. Handels. Allt där handlar om inre utvecklingen. Både hos studenterna själva och vad de kan göra för att lyfta andra, berättar Emma Stenström, en av de kursansvariga. I början av kursen introduceras ramverket 23 inre utvecklingsmål och sen följer praktiska övningar i några av förmågorna.
Perspektivtagande. Att förstå andra synsätt i en övning som kallas bubbelhoppande. Ja. Ja, det där är ju konstigt alltså. Lyssna förutsättningslöst och ställa frågor. Jag vet inte, har vi hållit på? Ja, för fan för mig att jag skriver en artikel, en kort rackare en gång om sådana här ämnen alltså. Va? Sitter jag och gör mig märkvärdig? Jag var ute med hoven bara, så där vill jag berömma. Nej, jag skämtade faktiskt. Ja, ja. Och det är så bra. Och ja, innan så är det så med 3H faktiskt. Mycket motstånd. Men när de väl har kommit tillbaka och fått höra varandras berättelser brukar det vara väldigt positiva alltså. Ja. Och ja, SVD är på plats här alltså. Och de redovisar grupparbeten och inre och mindre utvecklingsmål och sådär. Jag vet inte. Faktiskt, jag... Men jag vet inte vad man ska säga egentligen om det här. Det, ja, ja. Men ja, vi hör om en bank som ligger högt vad gäller psykologisk trygghet men borde ägna sig mer åt inre utveckling. Alltså. Ja. Ett riskkapitalbolag investerar hållbart men når inte ända fram vad gäller de anställdas hälsa och psykiska välmående. Ja. Ett konsultföretag som använder mindfulness för att jobba med värderingar kan ändå förbättra sitt mångfaldstänkande och öka perspektivtagandet. Ja, koppling mellan globala mål och inre perspektiv kan annars kännas diffust, berättar Aron Bersingi, vars grupp har studerat ett företag inom kommunikation. Ja, ja, jag vet inte. Det är ju liksom lite halv speciellt alltså. Det här nu. Har man inte sett att det här är... Det är ju bra. Det är ju inte så mycket att diskutera om. Är det frivilligt? Ja, lika frivilligt som... ja... Friberg var nog frivillig. Det kan man tänka sig. Han var nog vald med omsorg skulle jag säga. Absolut alltså. Sitt dåliga samvete till trots. Man kan säga att få svenskar har någonsin gjort så mycket. Förstå många. Med så lite uppmärksamhet. Så kan man säga. Ännu så länge. Vill jag tillägga med en fas faktiskt. Ja. Det där är viktigt alltså. Man. Ja. I det här. Jag vet inte heller om. Ja. Självmedkänsla drar man till med kanske ingen bra formulering. Sådär, men, ja. Man kan identifiera sig själv givetvis om man har befunnit sig i en situation eller likartad, eller i vart fall vad man kan bedöma som en likartad situation. För man kan aldrig uppleva någon annans känslor så alltså. Man kan ha viss sympati för det som uttrycks och det som kommuniceras sådär. Det kan man ha. En självidentifikation i den delen. Men det här är ju som sagt... Det är vad det är helt enkelt, och det här är inte den kortaste artikeln som har tryckts eller gjorts i Svenska Dagbladet. Det här, även om man ignorerar den inre världen är den där ändå. Kan man bli bättre på att se det kan man också se vad man vill göra av den på ett mer medvetet sätt, och då kan resultaten bli mer hållbara. Många olika dimensioner, inte minst för en själv alltså. Och jag vet inte, jag tycker själva prosan känns bekant alltså. På något vis helt enkelt. Och ja, sambandet mellan individ och samhälle är viktigt, säger Emma Stenström. Och på den punkten kan kursen bli ännu tydligare, ännu mer tydlig kanske, snarare. Ja.
det är lätt att fastna i ett ja, men det här var ju roligt och bra, och sen glömmer man bort kopplingen till hållbarhet och sådana hållbar utveckling, tror jag vi brukar tjata om för samhällets vidkommande. Och hållbar utveckling för samhället, det är alltså inte när egot tar för stor plats i självet. Utan, och självet är ju ögonblicksbilden av själen över tid alltså. Då kan man ju säga att det pulsar, så det är yin och yang liksom. Mm. Och därför är det också så att när yin och yang-figuren har då det svarta fältet har vitt i sig och det vita fältet har svart i sig. Och sen så, det är ju liksom inbrytningar då i det där. Och ja, sen så pulserar allt det där efterhand. Och det gäller ju att veta, skapa en balans där alltså, så att säga. Och ju större medvetande eller medvetenhet man har, desto större blir figuren då. Mm. Och vi kan inte bli medvetna om allt. Det går inte. Då vore vi Gud. Så. Och jag tycker ju det är lite sådär halvspeciellt att få sitta och recitera Svenska Dagbladet om Handelshögskolan i positiva ordalag och termer. Det måste man säga, då är det någonting helt annat. Och, men vi kommer ner till de här lite mera dagisnivåerna sen då. Och ja, vad man ska säga. Och det här med, man kan bara leda sig själv. Och det är helt självklart, eftersom man bara kan uppleva sina egna känslor. Va? Mm. Sen får man göra val utifrån det. Mm. Och då måste man förstå att man kan ha fel. Mm. Det är ju så. Man behöver inte ha rätt. Det är inte ens nödvändigt. Nej, det kan vara så illa att man inte har, ja, man har helt enkelt jättefel. Ja, så är det. Och ja, det var passande nog då i Calcutta, så nöt man då flera personer, då 7 stycken noga räknat, det var en konstig siffra skulle man kunna säga, lite fräckt sådär. Och åklagaren hette Evrit, såg jag, Karin Evrit minsann, jag undrar om hon därför hon, hon var liten. Mm, det undrar jag faktiskt. Ja. Och ja, det är grovt vapenbrott och mordförsök och förberedelse till grovt till mord och grovt vapenbrott och grovt narkotikabrott. Mm. Som sagt, det är geofensat det här, big time alltså. Big time. Mm. Man skulle nästan kunna påstå med fog att så mycket avlyssningsresurser per capita, märk väl då per capita, som Calcutta har varit utsatt för under lång tid nu. Det är nog svårt att se alltså. Mm. Faktiskt, det är, de har varit i både den ena och den andra hushållsapparaten, vill jag påstå. Mm. Så. Så är det ju. Ja. Och gripna, ja, men sen då? Ja, den frågan kan man ju ställa sig, men man får ju faktiskt tänka också ibland. Mm. Helt plötsligt så griper de alltså folk, inte för de har sprängt, inte för ja, att de har mördat, och inte för att de har åkt fast med knark på sig. Jo, det gjorde de i och för sig, men ändå, ja, påtänder, vad ska jag säga, men, eller i någon smugglingsgrej. Nej. Förberedelse till mord, grovt vapenbrott och grovt narkotikabrott utan avlyssning. Förberedelse till. Gick de bara förbi eller? Ja, jag vet inte. På flera håll samtidigt. Hallå? Mm. Undrar om det är fler som är avlyssnade. Ja, vi kan väl säga så här, som jag har sagt det för 77:e gången. Om Oleg Deripaska lyckas muta den amerikanska kontraspionagechefen alltså, som huserar i New York, undrar hur många som har tagit muter i Sundsvall. Men vet ju att han har ju gett bidrag eller stöd till giffarna, till Timrå, Mittuniversitetet.
Mm. Och vi har sagt det förut, vi skulle bli oerhört förvånade om inte han känner till Skifu-vdn. Och Skifu-vdns grej är ju så dum, så det liknar ju fan ingenting alltså. Och som sagt, jag backar tillbaka på vad jag sagt om Bodil i den delen i alla fall. Jag tror hon gör rätt. Jag tror hon har gjort rätt hela tiden faktiskt. Jag tror inte ens de har haft en affär på det viset. Jag skulle bli förvånad. Jag skulle bli fantastiskt förvånad om vi har hört det sista av allt det där. Som till exempel det här med tjänstebilen. Mygla med körjournalerna. Och då gör kommunen på det enkla viset att de ger honom en bil som inte behöver ha körjournal. Så kommer det aldrig där uppdagas. Man kan säga så här, det är ganska hård knäpp på näsan på Sundsvalls befolkning att de inte reagerar. Och de har de ens mag och klaga då. De borde ju ha vett att hålla käften och se till att yttra sig i andra frågor, ta tag i det här nu. Oviljan verkar stor, kärlen går djupt i svenska Indien. Ja, det är jävligt speciellt, det får man säga. Och som sagt, det är vad det är. Och det som sker av en anledning i det här och nu. Det är planerat alltså. Och vapen från väst väller in i Ukraina här. Och Svenska Dagbladet har en, alltså vad ska man säga, en rätt så rigorös, alltså omfattande artikel på det här. Och ja, det verkar vara liksom snarast en avrustningskampanj av västvärlden det här. Ja, det verkar ju konstigt alltså. De här Abrams och Leoparderna och ja, nu går det på nästan ett halvår för att utbilda en vagnsmedlem. Men då är det ju andra utbildningar också i de där sammanhangen som måste till. Det är ju svårt, det där vill han ha en ubåt också förresten. Och där tror jag det tar lång tid att få till en fartygschef. Det vågar jag nog påstå. Och sen som 40-45 års åldern var, börjar väl sitt eftergymnasiala utbildande då, eller sin utbildning där då, någonstans i runt 20 års åldern. Så man kan väl säga 25 år ungefär innan någon som kan ta ansvar för den där. Och då är ju vapensystemen tämligen förändrade på den tiden, det kan vi vara helt säkra på. Varför gör han så där, Zelensky, för? Ja. Det var jag. Konstigt alltså. Idag vimlar hamnen av verksamhet i Grekland där. Väldigt konstigt alltså. Stridsvagnar och stridsfordon och haubitsar och raketartilleri alltså. Ja. Ja, de ska nog inte vara på hemmaplan i det läget. Man vet aldrig med... Så kan vi säga så här. Alltså, den svenska militären är inte den minst vilseledda, om vi säger som så. Att de här skulle få för sig då och gå för det de har lärt sig så att säga istället. Den risken kan man nog lika bra eliminera helt enkelt. Det är ju det. De här systemen är ju vad de är ändå i liksom ett större perspektiv. Det är ju ingenting som har med någonting att göra whatsoever då. Och därför kanske vi, om vi har riktigt tur, får se en sån här CK-missil passera över oss. Ja, och kanske landa borta i Sibirien då för att bara demonstrera att vi hade kunnat skjuta bort er hur lätt som helst. Håll käften. Ja. Så alltså. Och till och med om det smäller någonstans över Östersjön så vi vet inte riktigt där. Ja. Corny har ju närmast falsett ton nu alltså. Det är också konstigt. Ja, vapnens hemliga vägar pratar man om och beskriver dem då sådär och så vidare. Och det är ju tur då att satelliterna inte håller reda på det där överhuvudtaget. Alla signalspaningsförband är helt och luftrumskontrollen i Ukraina, den är tillhörig. Ja, jag vet inte vad man ska säga.
Och det där, de här vapnen egentligen. Mm. Vad lovade Vladimir Putin? Han lovade att förstöra alla vapen från väst som kom. Mm. Hur går det i Ukraina då egentligen? Mm. Går det bra? Mm. Ja, jag vet inte. Överste MacArthur, eller Douglas MacArthur. Ja. Han verkar inte alls inne på den här linjen. Han verkar ju vara mer inne på att västerländska medier blåljuger rakt av allt vad de har nu. Alltså, kan det vara så här illa? Alltså? Jaha. Mm. Är det teater? Ingick den här rensningen av de här legoslasarna då? Mm. I den här planen långsiktigt? Var det någon man kom på längs vägen här kanske? Mm. Jag vet inte, var det ryska ambassaden som la upp en, någon sån här liten bild, va? Jag tror vi kommer till den faktiskt. Ja, men det kan vara fel. Ja, det är helt otroligt alltså. Och ja, på bilder från amerikanska försvarsdepartementet kan man se transportplan på flygbaser som Dover Air Force Base i Delaware. Jaha, lastas med krigsmateriel som ska till Ukraina alltså. Ja, vi hjälper Ukraina att försvara sig, står det. Mm. Mm. Ja, men kanske man kan säga egentligen. Det är också, kan ju också vara så här att vad ska hända sen då? Hans Scholz ligger ju dåligt till nu. Mm. Vi har ju sagt för från början då att det här med, måste vara någon form av förvaltning på det där en stund. Det där är liksom en failed state big time, men det är ju ingen state överhuvudtaget, har aldrig varit heller, men skitsamma då. För att få gehör i den allmänna opinionen så måste det vara någonting annat, och det kanske inte bara ska vara Ryssland då, det kanske inte ser så bra ut. Nej. Nej. Mm. Och då behöver man ju lite material till det också, kanske det. Så inte det blir massa frifräsande krigsherrar i Ukraina. Ja. Det är det. Alltså de här som är på lite lägre nivå, de har ju fortfarande en oerhörd massa pengar att röra sig med. Mm. Och det ska man helst inte låta dem göra. Alltså man ska beskära den handlingsfriheten helt enkelt. Mm. Så ja. Så alla vapen tror jag inte förstörs. Det måste finnas någonting till vad som komma skall också. Mm. Men på hela taget så är ju det här liksom rätt löjeväckande volymer med vapen. Och det matchar ju ingenting alltså. Och som sagt, det är spännande tider, strålande tider, fantastiska tider. Mm. Det är det. Det vänder big time nu. Eller har gjort då. Sen en tid tillbaka. Och ja, de går på hemliga vägar naturligtvis och kan inte alls följas med någon form av elektronisk övervakning whatsoever. Det är bara så, de har inte ens biltelefon med sig och så vidare och så vidare och så vidare och så vidare. Och ja, vi säger inte ett ord whatsoever. Det är hemligt från början till slut. Det lyder det knapphänta beskedet från Försvarsmaktens presschef Philip Simon. Ja, det där är ju lite som det är alltså. Ja, faktiskt. Mycket, mycket speciellt det här nu. Det här är en stingoperation av en volym och omfattning som är i princip ofattbar från början. Man vet liksom inte hur mycket det är som måste i för att det ska skapas den förändring man vill ha. Det här sitter hårt i samhällskropparna runt jorden. Verkligen alltså. Och de som tycker att det här är den bästa av tider då, eller har varit i alla fall, de är kanske inte så benägna, förändringsbenägna. Nej. Och det får man ju liksom, ja,
Sen kriget startade för snart år sedan har kraven på omvärlden förändras. I första skedet rör det sig om lättare vapen och personlig skyddsutrustning, efterhand också avancerade luftvärn och pansarfordon. Dessutom stridsvagnar av sovjetisk typ som fortfarande finns i flera länder som tidigare var medlemmar i Warszawapakten. Den av Moskva styrda sedan 1991 upplösta försvarsalliansen. Idag är det mera tunga, komplicerade och extremt dyra vapensystem från väst som skickas till Ukraina. Det kräver utbildning och högt specialiserat underhåll som ofta inte kan garanteras i Ukraina. Och det får man väl ta till sig då när de skriver det i Svenska Dagbladet. Nya vapen riskerar också att bli prioriterade mål för ryska angrepp. Luftvärnssystemet Patriot skulle exempelvis ses som ett legitimt mål om det placerades ut i Ukraina, varnade Ryssland i december. Och med anspelning på debatten i väst om att skicka stridsvagnar, vilket nu flera länder har beslutat sig om för att göra häromdagen, så ja, säger Peskov då att stridsvagnarna kommer att brinna. Ja. Och ja, det finns liksom ingenting, ja, ingen konsekvent logik i det där på något sätt, alltså minsta vis. Vilket gör då att ja, Joakim Paasikivi måste ju nästan tas för att spela sin teater enligt given regi, alltså. Det vore ju fruktansvärt om man trodde på det han sa på allvar. Då kan vi ju säga att då är ju allt omdöme och mycket till värt att ifrågasätta. Så är det också. Och ja, det här någonstans, vad kallar det för, alltså? Ja, det är kommunikationen i det här. Jag menar, hur i helvete kan det vara så trögt på så många håll samtidigt? Svaret är att det kan inte det. Numera måste det finnas en oherrans massa människor på insidan som förstår vad det är som händer. Så är det bara, alltså. Ja. Och som sagt, ja, krigets dagliga rytm, ja. Och här är det, visar man liksom International Donor Coordination Center, alltså. Ja, och var den är ligger och sådär. Ja, men det är ju jättebra, alltså. Men det krävs ju att man läser och tänker efter, vad är det fan håller de på med här egentligen? Ja, det här ser ju konstigt ut, alltså. Sådär. Och många sådär tidningar räknar man upp hur de tar ställning. Och så, det är klart att man får intrycket av att det här är, har ett syfte med all den här informationsförmedlingen nu. Och det blir ju någonstans en vändning under galgen då på något vis, alltså. Men det är ju för svårt och fortfarande att få folk att förstå att det här är en stor teater. Det är för krångligt liksom för många. De vill hålla på, de vill ha AIK och Hammarby så här och titta på. Sen vill de peka finger åt den andra liksom. Och gärna stå i grupp och skräna. Och peka finger på andra gänget då. Tänk när de dresserar klackarna. Oj. Det hade nog FOI en och annan inblandad skulle man väl kunna säga. Utan att överdriva. Och vi är här på ett långsiktigt uppdrag, säger ja, en figur här då, en tysk alltså. Nej, en engelsman är det till och med faktiskt. En Timothy Crossland, en brittisk general alltså. Vi är här på ett långsiktigt uppdrag. Hur länge då? Frågar man då från en tidning så här. Åratal, svarar han. Så kan det ju vara. Så kan det vara, ja. Det kommer bli ett internationellt fögderi där med tiden. Innan befolkningen är mogen för att stå upp själva. Det kan inte vara en sån korruptionslya liksom för
hela världen där man kan skapa de här anslagen, momentumet för de här olika spelutvecklingarna som har förevarit med allt ifrån pandemier till ja, penningtvätt och så vidare. Det går inte. Så man kan väl säga där att Swedbank la ner i Ukraina. Det, ja, man la ner när man hade plockat hem det. Man skulle plocka hem helt enkelt. Och med på den båten var Brigitte Bonnesen. Hennes samarbete med berörda myndigheter som koordinerar motverkan mot djupa staten kan vi nog inte... Ja, vi kan nog inte överskatta det helt enkelt. Hon har nog hållit på en del i det här alltså. Frågan är ju någonstans då, när hon inte torskar då, ska det komma in mer, eller är det klart, har hon snackat klart redan, eller är det för stänga dörren efter sig då nu bara? Ja, vi kommer tillbaka till det där, det där är ju rätt viktigt alltså. Långsiktigt uppdrag i alla fall, tycker engelsmannen. Och som sagt, Space Force håller nog lite koll på det där ändå, alltså, ja, det kan man ju tänka sig, faktiskt. Och det blir ju inte så där mycket mer dråpligt då när gamla Huskvarna då, som gick oförklarligt starkt under inledningen på fredagen, och efter en halvtimmas handel kom svaret på varför tyska industribolaget Bosch alltså har presenterat, eller har ett pressmeddelande meddelat att de har ingått avtal om att köpa 12% av aktierna i Husqvarna. Tittar man på Husqvarnas aktie- eller ägarlista så finns det bara en aktieägare med så mycket aktier att man skulle kunna stå som ensam säljare till. Och det är Wallenberg, Sveriges maktbolag Investor. Ja, men har inte de varit inblandade med Bosch förr? Eller? Det har de va? Bosch-affären. Just det ja. Just det ja. Det är liksom lite skrivet på väggen nu nästan att det kommer något mer här. Och Bosch och Wallenberg kanske. Kan det vara så? Ja. Det var någonting med kalla krigets uppkomst. Räddade visst några mer än deras egen förbättrade affärsmoral. Det var så det sades va? Det var inte så nöjt överallt. Det var det inte. Mothållet var väl någonting med finsk underrättelsetjänst, den första vi tog där. Ja. Det fanns avlyssning alltså. Mm. 47, ja. Då la Stalin om koderna. Det var en svart dag för underrättelsetjänsten i väst. Jaha. Alltså verkligen. Ja, jag vet inte. Det där är ju speciellt. Alltså. Dags för historien att komma upp i ljuset av verkligheten. Ja, så är det ju alltså. Det är inte så mycket att be för. Inte så mycket alls alltså. Och ja. Atlas Copco-chef har sålt aktier för 800 miljoner efter rapportsmällen. Atlas Copco, ja, de här gruvorna det. Det är ett investerföretag också tror jag. Jag tror det. Det faller samman nästan lite grann. Kan man få den feelingen? Lite grann så va? Jag tror det. Alltså, barnarbetet i Indien och sådär och sånt. Det är inget bra heller tror jag på sikt här nu. Ja. Det där är ju speciellt alltså. 800 miljoner i rubriken och 0,8 miljoner är texten eller ingressen. Jag vet inte. Ja,
Det är många nollor nu alltså. Ja, det blir ju så när ljuset och verkligheten kommer, folk som egentligen bara har levt på bedrägeri hela livet på det viset. Ja. Det är ju olkåligt alltså. Och det sägs att Vladimir Putin förhandlar med talibanerna om att köpa de här vapnen som Joe Biden lämnade efter sig i Afghanistan då. Ja. Och ja, de tänkte använda dem för då i Ukraina. Skulle man kunna tänka sig en internationell koalition av länder då i Ukraina? Det är ett ganska stort land liksom. Kan man tänka sig faktiskt. Hur var det där egentligen? Vad sa var det Lavrov som sa att det skulle bli avmilitariserat och neutralt med Sverige som förebild, ja. Det är nästan, kan man säga, att det ligger implicit i att Sverige ska bli både avmilitariserat och neutralt för första gången. Det kan ju vara så, ja. Men jag tror, så behöver vi hela världssamfundet? Nej, det vet jag inte. Jag tror inte vi behöver så mycket. Vi behöver 3 länder, tror jag. Jag tror vi behöver Kina. Och jag tror vi behöver Ryssland. Och jag tror vi behöver USA. Och när men det är i farten så måste det rulla lite lutar. Och du måste ha någon med bollsinne så blir det Erdogan. Det blir Turkiet. Ja. Men det kanske är praktiskt. Och jag tror det här med islam alltså, det är det här med sunnisekteristisk extremism alltså, det är ju ett problem för islam först och främst. De behöver någon religiös, de skulle behöva en religiös homogenisering i den muslimska världen alltså. Ja, sekularisering också kanske lite grann. De här extremistgrejerna där, de är ju ganska lätta att se nu att de är konstruerade med givet syfte. Ja. Vem är det som ska handskas med det där då, tror jag? Ja, det kan man fråga sig. Bör ju vara en rätt ung förmåga kanske. Ja, jag vet inte. Det kan ju vara någon som, ja, sådär. Någon som inte gillar Sveriges nuvarande form av tappning kanske. Det kan ju vara bra. Och någon som tycker att man inte ska bete sig illa mot människors rätt att tro på vilka tomtar och troll de vill. Så kan vi säga. Och då är det ju bra då liksom att det är en handfast typ. Alltså som man vet sedan tidigare. Inte så att säga... Ja... Dära på manschetten när det krävs att man ska så att säga lösa in skrivna checkar eller utlovade åtgärder. Och vem kan det möjligen vara liksom? Det kan man fråga sig. Det är inte så svårt egentligen. Och jag tror vi har sagt det ja, för helt otroligt jävla lång tid sedan redan. Det ser faktiskt ut som det ska kunna bli på så vis alltså. Ja. Och den turkiska politikern Sansak, ja, medgav att Turkiet kommer att lämna NATO om 5-6 månader. Ja. Jag vet inte. Vi kan alla drömmar slår in liksom. Det är kul ju. Ja. Ja. Och faller Ukraina där så faller ju NATO också. Och kanske allt faller på en gång här nu. Ja. Det är... Ja.
det görs vad som ska göras helt enkelt. Ja. Och det måste ske så här. Precis. Ja. Och ja, en detalj som man kanske ska ta fasta på, det är det här med Chang Fricks och Paludans grej där. Och ja, då har man en sån här liten bild då på Chang Fricks Twitterkonto. Det vore väldigt tråkigt om Paludan lyckas för sig att elda med Koranen utanför Turkiets ambassad. Vore det ju. Och kan någon säga till honom att det är lite känsligt läge och att han absolut inte ska demonstrera på Dag Hammarskjölds väg 20. Ja, det ska vara alltså den 7 juni 2022 det här. Men det är ingenting som är planerat det här. Inte det konstigt att det blir så här. Menar på allvar att då fattar inte Sverigedemokraterna de här sakerna alls då, eller? Och de har bedrivit jättemycket folkbildning och de har kritiserat den globalistfamiljen. Oj. De har inga ord kvar den, därför är det så tyst alltså. Det är så det kanske ska tolkas. Ja. Ja. Ja, som sagt, det verkar som att det politiska etablissemanget kommer få exakt vad de förtjänar, märkligt nog. Det är ju konstigt. Ja. Och ja, Pfizers en chef där han tog det handgripligheter då med projektvidret. Alltså, det var ju lite fräckt kanske. Det verkar stressat helt enkelt. Något så ända in i helvete alltså. Ja, det får man säga. Och Scholz kommer gå till historien som förbundskanslern som trampade på det här arvet då. Ja. Kanske inte, ja. Ja. Och nya sanktioner mot ryska juridiska personer och individer. Och ja, det är som sagt, den här teatern måste fortgå nu och det handlar om bredden på det allmänna medvetandet. Ungefär det de pratar om på Handelshögskolan i den här artikeln från Svenska Dagbladet. Det är så. Och ja, vad ska vi säga? Alltså det borde inte bli något krig mellan Ryssland och NATO, säger Scholz. Nej, det borde det inte bli. Nej. Och ja, som sagt, i det här läget så kan man vara rätt så säker på att det finns inga som... Det är ju liksom ett tjänstefel big time. Alla grejer som händer av större magnitud nu som innebär lidande är... Ja, det är missar i planeringen som ligger till grund för det i så fall. Det är som det är. Och ja, mycket som måste förändras helt enkelt. Det är bara så. Och det visar sig att Antifa-medlemmarna inte alls är såna här upprörda arbetarklass. De flesta är något helt annat alltså. De har någon form av livsstil där som liknar lite grann den som Sundsvallspolisen försöker porta från krogen. Kan det bero på att det är liksom också en typ av kriminalitet det där då? Som det grundar sig på. De vill inte bli av med den livsstilen heller. Nej, man vet ju inte faktiskt riktigt hela tiden. Och domen är ju en bieffekt av ett mycket större problem i dagens juridik alltså. Ja, och det är Louise Brown nu i farten igen här, de har antikorruptionsexperten alltså. Ja, man får ju konstatera att det här går precis som det, ja, här är en mycket speciell situation alltså, får man säga. Och skadan är redan historisk alltså. Boten för penningtvätt var 4 miljarder kronor och är extremt hög även med internationella mått mätt alltså. Ja, man kan ju tänka sig så här att hela bankverksamheten som så, det är liksom en abomination. Ja, vi säger så här. Det är en styggelse så att säga. Det är en cancer på samhällskroppen.
Och i kombination med det här framodlade eller kultiverade då medvetandet hos befolkningen, så hamnar vi ju liksom i världens största återvändsgränd alltså. Vi kommer ingen vart i det här nu. Systemet är mekaniskt skuldmättat och människorna är helt nedkörda när det gäller det själsliga medvetandet. Mm. Det går inte längre nu. Det är stopp på båda så att säga. Mm. Och då är det bara geopolitiken kvar då kan vi väl säga. I föreläsningsserien. Mm. Och där spelar teatern ut sig nu alltså. Det är ju så det ser ut. Mm. Ja, det är inte svårare än så faktiskt. Och ja, och tro att det här som Louise Brown då vill ha det till, att det ska vara liksom någon självkontroll och någon interna styrsystem och så här. Alltså, men själva grunden med bankverksamheten som sådan, alltså enskilt kontrollerad, ja, ska generera vinst för ägaren. Ja. Jag menar, det är inte allmännyttigt, punkt jävla slut alltså. Jag menar, det här jävla marknadstramset, är det inte dags snart att höja nivån på det här betraktelsen? Det här är ju fan löjligt. Alltså man får 5 år för att tro att det här, ja egentligen, det är kommunist annars. Ja. Håll käften nu liksom. Det får ju vara någon måtta. Han är invandrarnas fel. Mm. Men det är inte den som skapar migrationsrörelsen, det är inte dens fel då. Och så vidare. Men det här är ju det liksom, man måste höja blicken. Fastna inte i de här lågdiskussionerna alltså. Det är liksom undervegetationsskit liksom. Det gör, vi måste hålla oss, och speciellt kan vi väl säga då att den här publiken är ju liksom, måste tänka på att hålla höjden nu alltså. Och inte hemfalla till tokigheter alltså. Troll som sjunger än den ena än den andra visan alltså. Ja. Det är, då får de väl göra det då. Vi är inte där nu. Så det är inte tid för sånt där längre. Vi måste höja blicken. Vidga perspektiven helt enkelt. Och ja, Louise Brown där vill väl inte riktigt köpa det där med att det är nog fel på hela grejen här nu. Men å andra sidan så kan man ju säga så här, det kanske man inte ska säga heller nu. Därför att det blir rätt mycket omvälvningar ändå utan att börja tjata om det liksom. Och då kan man säga så här, börjar man hinta om att det här med pengarna kommer bli helt annorlunda, då blir det många som tycker att nej. Jag vill ha mina pengar. Ja. Mm. Och jag menar, det var liksom om de inte kan göra något med pengar, då har de den här siffror på ett konto där, men du kan inte använda dem. Ja. Så vad då liksom? Och så vidare. Ja, det blir mer detaljreglering och ja, till slut blir det en funktionell dumhet och ja. Men det tror inte jag heller. Man ska inte tro att vi ska ha det här systemet överhuvudtaget. Jag tror det är det som är stora lösningen på det här. Mm, det tror jag. Och frågan är, vad behöver de det här till? Mm. Vad speciellt om man säger så här att Riksbanken blir utsatt för en hackerattack. Ja. Och så visar det sig att allting fungerar som vanligt. Det händer ingenting. Nej. Vad konstigt det skulle bli. Ja, men då kan man ju vända på det och säga så här. Om inte Riksbanken gör något, vad ska vi med den till? Då behöver vi inte den då. Nej. Men nu är ju inte Riksbanken problemet. Den har ju ingen funktion, det ser vi ju tydligt. Då är det ju någonting annat som är problemet. Mm, kan det möjligen vara då? Ja, så bankerna, jaha. Alltså det är de som är problemet. Jaha, ja. Det har hela tiden varit självklart att de måste vi ha, de ska vi ha. Undrar varför det är så.
Det är jättesvårt att räkna ut. Faktiskt. Ja. Det är ju så alltså. Men då kan vi ju vända på kuttingen lite grann och säga att vi kanske ska ha en riksbank som fungerar. Vi kanske ska ha en riksbank där alla svenska medborgare har konto. Ja. Vi kanske ska ha ett av samhället kontrollerat betalningsmedel. Och ett av samhället kontrollerat system. Eller betalningsinfrastruktursystem då. Ja. Skulle det kunna vara något? Det skulle det väl kunna vara. Mm. Faktiskt. Det är ju märkligt att de mest lönsamma stöder är banker. Som egentligen inte producerar någonting. Är det inte liksom någonting som klingar lite konstigt här? Mm. Det är konstigt att det kan bli så här jävla illa. Alltså. Det är konstigt. Faktiskt. Ja. Då blir man nästan tårögd av sorg. Ja, nej då. Så illa är det ju inte. Men, ja. Och som sagt, det ska finnas robusta och pålitliga processer. Och då krävs det väl att de är rimligt transparenta också. Kanske inte riktigt lika krångliga som nu. Faktiskt. Ja. Det här med, och vad gjorde egentligen Swedbank? Mm. Som sagt. Man måste se det i tiden. Man måste se det i det kontextuella sammanhanget. Mm. Göran blev ordförande där sen. Han är dessutom ordförande, eller till och med ett särskilt sändebud, va? För ekonomi och demokratiutveckling i Ukraina. Undrar om inte det är liksom en skam dumstrut, va? Nästan. Carl Bildt fick också en sån och Jan Eliasson med. Ja, det är nog ingen höjdare på sikt då, om man säger. Alltså, det vill jag inte påstå faktiskt. Och ja, mycket speciellt alltså. Och det dyker upp vikingar igen alltså, i Norge. Ja. Och så dök det upp en mumie i guld också. Eller i alla fall en sarkofag med guld på. Mm. Ja, det är konstigt alltså. Ja, och man får inte ha metalldetektor utan tillstånd alltså. Ja, konstigt alltså. Tillstånd, så får du tillstånd. Regler, länkar. Vad konstigt helt enkelt. Mm. Ja, det verkar som om de vill inte att man ska gräva upp saker helt enkelt. Ja. Och Facebook superbygge i Luleå då. Ja, konstigt där också. Mm. Fortfarande utan lön. Ja. Folk blir sura nu. Ja, där, när det blir så där, då blir folk förbannade alltså. När det gäller pengarna. Ja, så alltså. Mm. Jävla svin. Mm. Fast de kunde lova att betala, det hände ingenting alltså. Nu går det inte att nå dem. Mm. Det är lite undligt kanske. Mm. Det där är jävla svinerier, tycker människor i allmänhet. Mm. Ja, man skulle ju fan rent av reexpropriera den där skiten alltså, rakt av. Mm. Men blir de uppkäftiga så ja. Det finns väl de som har hållhaka på dem. Vi vill inte säga att vi, eller svenska företag, har tummen i ögat på Facebook hur lätt som helst. Mm. Men om de skulle bli uppkäftiga. Mm. Allvarligt talat alltså. Ja. Mm. Ja, det där är konstigt alltså. Ja. Det kanske går att expropriera det där. Mm. Den svenska staten kanske skulle kunna göra det. Mm. Fast först måste vi kanske ha någonting att stå på. Ett juridiskt ramverk av något slag. Mm. Det måste vi nog ha. Undrar om någon har tänkt på det. Mm. Kanske det. Vi vet ju inte. Vi vet inte vem som har gjort vad i den meningen faktiskt. Mm. Ja. Och Tucker Carlson, han är liksom rakt på nu och säger så här alltså, att
Hunter Biden använde hemligstämplad information för att tjäna pengar i Ukraina då. Och de här betalningarna har till exempel då skett via, de har köpt sådana här fina tavlor som Hunter har målat. Ja, men ungefär som en Van Gogh då. Ja. Som sagt, undrar om en konsthandel, undrar om Bukowskis har hållit på så någon gång. Undrar om det har varit en tvättmaskin. Kan det vara så? Möjligen alltså. Mm. Ja, ja. Mycket märkligt alltså. Och den här laptop from hell då. Ja, visar massa saker alltså. Mm. Var han sålt det här någonstans? Till olika andra länder då. Ja. Och det här är liksom till och med underrättstjänsternas spel mot varandra är alltså kontrollerat av den djupa staten. Mm. Och på underrättelsetjänsterna är det drösvis med folk som inte fattar ett skit av det här. Mm. Som är liksom värst blåsta i princip. Alltså. Och man skulle kunna grymta om liksom en viss oskicklighet i tjänst. Alltså. Det är ju så, men nu har vi tack och lov tagit bort alla sådana där grejer. Mm. En annan som ägnar sig åt oskicklighet i största allmänhet och när det gäller då Ryssland i synnerhet är ju Anders Åslund då, som vi har tjatat om i 10 år minst. Och det räcker ju inte förresten. Ja, och den förra amerikanska presidenten Donald Trump är bekymrad över att västerländska länder då överväger nu att skicka stridsvagnar till Kiev och det kanske triggar en kärnvapenkonflikt. Mm, tänk om det kanske är just det som ska göras också faktiskt. Mm. Det ska upp på tå alltså. Mm. Men var så säkra på att det, när det ska upp på tå att det faktiskt är under kontroll. Men det måste alltså till en viss dramatik för att folk ska haja. Inte bara till, utan förstå. Mm. Så. Ja. Som sagt, han säger att avsluta det här galna kriget. Ja. Nu alltså. Det är lätt att göra det. Skrev han på Truth Social. Mm. Ja, är lika med Putin. Mm. Vad gör Åslund egentligen? Är han så här jävla... Ja, jag vet inte. Men han fyller ju en roll. I det här spelet i alla fall. Det kan ingen ta ifrån honom. Mm. Sen så att säga vilken regi som ligger bakom det där är väl möjligtvis en lite annorlunda fråga. Mm. Så där alltså... Faktiskt. Vem ska vara fredsförhandlare då, man tror? Mm. Mm. Just det. Just det. Mm. Ja, ja. Det är nog bra om det inte är någon politiker i alla fall, tror jag. Mm. Och ändå ska det vara någon som har ett anseende och ett förtroende någonstans. Mm. Så. Mm. Man kan med fördel ha varit lite orangehårig tror jag. Alltså. Och dum. Mm. Det är ju gemensamt för alla som kommer vara inblandade där nämligen att de är dumma. Ja. Ja, ja. Som sagt. Och att det ska köpas nya vapen. Vi får se, helt enkelt. Vi får se. Mm. Ja, det är ju så. Jaha, och ja, det är ju lite sån här... Mm, det här med vem har gjort vad och varför egentligen. Det är en sån fråga som... Ja... Många vill ju mycket nu alltså. Mm. Och många är oroliga för att de faktiskt inte har sagt en enda sak som var riktigt vettig. Mm. Så är det också alltså.
Och ja, som sagt, det där med vem har gjort vad, alltså. Någon tysk startade andra världskriget. Ja, kanske var några tyskar med och startade andra världskriget, så var det helt säkert. Och så fanns det några svenskar också. Som också var med och startade andra världskriget. Ja. Som sagt. Kroatiens president avslöjade detaljer om samtalen med Tyskland om krig med Ryssland, alltså. Ja. Och ja, som sagt. Den tyska utrikesministern sa att vi måste vara enade, för jag citerar, vi är i krig med Ryssland. Säger den kroatiske ledaren. Att tysken sa, alltså. Ja, det är ju lite sådär dramatiskt. Är det krigsförklarat och så också där? Inte. Nej, det vet jag inte. Måste man göra det för att kriga? Går det att kriga utan krigsförklaring, eller är det krigsförklaringen som är kriget? Det måste man kanske fundera lite också på ibland. Ja, den djupa staten sitter där den sitter, helt enkelt. Och World Economic Forum är ju ett i princip intellektuellt avslutat gycklarspel. Så. Och det här med att det ska bli tredje världskrig, ja, det får ju stå för dem som alltid har sagt att det ska vara ett tredje världskrig då, nu. Det här är ett världskrig som pågått, och det andra tog aldrig slut, helt enkelt. Och därför har vi Bosch-affärer igen, om inte annat. Om man inte kan förstå så mycket i alla fall, kan man förstå det. Och det här med stridsvagnarna och vapen, det går alltså ut på avrustning, avmilitarisering, alltså. Och det går inte att få en stridsvagnsbesättning. Ja, om de där stridsvagnarna kommer här nu, då är det ju lera och sörja liksom när det ska ut och köra. Så det där är fel i alla avseenden. Man kan säga att det är gjort för att det inte ska gå och göra några dumheter. Så kan vi säga. Och det här är helt otroligt egentligen, att det får sånt fäste och att det går så lätt. Men jag menar, det är lite grann som det där med mumien i förorterna då, på 70-talet liksom. Det är så. Ja. Och folk förstår det här lite bättre än vad de gjorde på mumientiden, alltså. Det är ingen som tror på mumien längre i alla fall. Nej, faktiskt. Även om det dyker upp mumier. Så där, alltså. Ja. Det är ju lite udda kanske. Och det här med vilka är det som håller på? Ja, den politiska adeln håller på, underrättelsetjänsterna och så vidare och så vidare och så vidare. Det är stora företag och den djupa staten, helt enkelt. Och det, ja, det här börjar människor förstå, men det tar ju emot, alltså. Det är inte roligt. Det är jobbigt alltså. Och det kommer aldrig fungera med någonting annat än den utveckling som vi vill se. Alltså, det kommer inte hända någonting annat. Det kommer bli lite dramatik, och det handlar om att de får upp den breda massan bakom på tå lite grann och får dem att förstå att de kan inte skita i allting längre. Nej, det går inte. Då blir det jättedåligt, alltså. Och man undersöker så i USA, och det här kommer slå in mer och mer och mer och mer nu. Det här är tider för förändring. Det är tider för utveckling. Det är tider för själslig förändring. Frekvenser. Ja, men sådär. Alltså. Man får kalla det för olika saker i olika sammanhang, helt enkelt. Så. Fall man ska få gehör. Så är det också. Ja. Jag tycker hon är cool, den här tarotanten, alltså, som sitter och drar kort. Alltså. Det är roligt. Ja. Och ja, jag kan spå i kort, alltså, med vanlig kortlek, alltså, så mycket, mycket mer effektivt, alltså, mycket högre precision, alltså, kan jag. Ja. Det är bara så att när klöver tvåan kommer efter rutekungen till exempel, då är det så här, alltså, så där, just i det tillfället bara. Så där, det är bra att veta.
Jaha, och Ukraina vinner den här segern hur lätt som helst alltså, och i medierna då. Och ja, vad ska vi säga? Heja, heja, heja. Det är... den politiska kraften som finns för att starta konflikter överhuvudtaget nu. Känns den betydande? Jag menar, känns det som att Bydén liksom. Känns det som han är liksom mannen här, myten, legenden? Jag menar, det ser inte ut som att alla är liksom helt fel på bollen alltså. Ja, det är konstigt, det gör ju det alltså. Ja. Och en rolig grej var den här Adam Schiff som jag har på omslagsbilden där. Alltså han börjar be om pengar, bidrag för, ja, han är utsparkad ur underrättelsetjänstkommittén alltså. Ja, han bad om donationer då. Vad konstigt. Ja, ja. Det är inte lika lätt längre med andra ord. Och Donald Trump där. Han stängde ner TikTok. Ja. Kinesiskt där, va? Konstigt. Ja, det är lite speciellt faktiskt. Får jag säga att jag tycker alltså. Och där Donald Trump får komma tillbaka på Facebook. Som inte betalar löner till de anställda. Ja, det där är konstigt. De kanske inte skulle ha... Kan det vara så också? Har inte de en hel del serverkapacitet på något håll? Och styr trafiken, det gör de inte. Nej. Så man skulle kunna säga att det där skulle man kunna ta över då på grund av att de inte sköter sig. Eller sådana där varianter skulle kunna vara också. Det finns lite olika sätt att hantera det där på, tror jag. Det tror jag faktiskt. Och rätt många från den djupa statens garnisoner kommer uppleva att de har blivit rätt så kraftigt lurade på, ja, kan vi säga, under rätt många år nu. Så kan man nog säga. Det kommer de förstå, att de är bara mätta och vägda under de senaste åren. Trist historia är det där faktiskt, måste det ju vara. Ja, faktiskt, det måste det vara. Kanske inte så kul alltså. Och AT&T alltså. Ja. Newsmax där, som ägs av AT&T, alltså stängts ner. Ja, AT&T. Ja. Det var tidigt man, många svenskar i olika sammanhang fick aktier där. Det var det hade med att göra. Ja, det vet man ju aldrig. Men så var det i alla fall. Det var konstigt som fan alltså. Mormor hade en massa aktier där. Ja, möjligt udda kan man säga också. Ja. Och det här med vad ska man säga? Det här med Pfizers chef för forskning och utveckling där alltså. Jag vet inte. Det är lite väl dumt nästan, va? Det var lite filmiskt skulle man kunna säga. Nästan i alla fall. Det var det nästan, ja. National Archives där också. Några. Ja. Det där är väldigt speciellt alltså. Så försvann de. Men de fanns ju i början på 2000-talet. Vi gick och hittade allting. Sen vart det liksom när plattformarna kom. Då var det jättekonstigt med den här. Sen kom det tillbaka igen. Ja.
Man kanske måste ta saker i del. Tuggar av elefant. Man kan bli för mycket om man ska stoppa ner hela i mun på en gång faktiskt. Ja, men det kan ju vara så i alla fall. Vi kan inte vara säkra liksom. Det kan stämma så alltså. Ja. Ja. Det där är en gedigen planering kan vi säga. Utan att överdriva det allra minsta alltså. Ja, 27:e ja. Mm. Ja, det där är underligt alltså. Ja. Raoul Wallenberg. Ja. Minnesdagar. Ja, det får man fundera lite på. Alltså, det är därför jag hummar så mycket. De gillar inte det där folk, men det innebär alltså nu måste det här måste man fundera kring alltså. Mm. En annan sak man kan fundera på av alla folkmord så är det bara ett som har förintelsestatus trots att det förintade folket existerar ändå. Och det ska man komma ihåg nu. Och den uppmaningen kom från Conny i januari den 26-2019. Och det är liksom, man får inte glömma helt enkelt att man, det måste finnas en tes innan det kan finnas en antites. Det är ju ganska bra alltså. Googla semitism till exempel så. Är det otroligt svårt att få tag i det. Mm. Det där är ju liksom kanske tänkvärt. Alltså, varför har vissa begrepp skapats och så? Det är nog bra att känna till det. Ja, som sagt. Och bonusen prutas bort då 700 000 från arvodet till advokaterna där. Men i de här sammanhangen så är det ju ganska små pengar ändå så man säga. Och ja, bonusen har varit med på det här hur länge som helst. 100% säkert. Mm. Faktiskt. Vad sa Bill Browder om det här då nu? Sa han ingenting? Vad konstigt. Han var ju så engagerad i den här frågan med bonusen. Inte det konstigt alltså? Ja. Oh. Och med vd där, de säger att aptit kommer med maten för de här som lider av ätstörningar då, som vi var inne på tidigare i det här med form av bulimi eller sån här man impulskontroll, alltså överäter då. Ja, och då när känslan av hunger är liksom oändlig där alltså, och jämt vill bara ha mer alltså. Och ja, de här värdelösa cheferna i Ukraina då, de vill ha mer och mer hela tiden. Alltså mer tanks, mer bilar, mer kulor och krut alltså. Och nu har en stolle kommit på att de vill ha plan också och ubåtar. Okej, plan kan man kanske förstå då och de är praktiska och det är också praktiskt att det inte finns någon start- och landningsbana i hela Ukraina kvar alltså och kanske man behöver det också, jag vet inte faktiskt och dessutom har de inget luftrum då, men det är två grejer man kanske inte behöver ta hänsyn till, jag vet inte. Ja. Och det här med ubåtar alltså. Ja. Ja, det där måste man ta med i beräkningen då att Kiev-regimen har ingen tillgång till hav alltså. Det är konstigt, men ubåt vill de ha alltså. Ja. Ja, och de får liksom, jag vet inte. De får sitta i floden Dnieper då eller något, jag vet inte. Och det här är konstigt alltså. Och de får lära sig då, we all live in a yellow submarine. Den här ubåten kommer troligtvis att vara gul och blå. Nu har de ju inte så mycket ubåtar eller ubåtstillverkning i Ukraina som vitt är känt. Så är det ju.
Men det finns andra länder som är blågula som har ubåtstillverkning. Jag undrar om det är det han menar. Eller det kanske inte har med någonting att göra. Jag vet inte. Lite oklart kanske. Ja. Det får vi nog se som... Ja. Mycket speciellt helt enkelt. Jag vet inte. Händer någonting tycker ni? Jag är inte säker. Lite kanske det händer i och för sig. Stridspiloterna kommer ju tillbaka. De har inte råd med elräkningen. Nu tänker de offra livet för Sverige. Hur är det där egentligen på riktigt? Vet man det? Är det jättebra det här planet, tror jag? Det kan man ju säga så här, att själva luftrumsskyddet för Mamma Gaddafi, det var väl inte så bra. Det var väl friflygning där, mer eller mindre. Jag vet inte. Vilka var det som var motståndare egentligen? Vi gjorde något som fick klart för sig det. Det var liksom eliminerat när de kom. Ja, som sagt. Udda, vill jag påstå. Ofarlig fetma finns inte. En svensk undersökning här nu. Verkar mycket komma i där, livsmedelsindustrin. Är de inblandade i de här grejerna på något vis? Ja. Och ryska ambassaden i Sverige börjar lägga upp då Sweden support of Ukraine, weapons money, mercenaries. Ja, jag vet inte. Går det att missa nu vad det är som håller på att hända? Jag är inte så säker på det, faktiskt. Och ja, samhällsviktiga funktioner kan bli utan el, det är ju konstigt. Vilken överraskning helt enkelt. Ja, konstigt. Och Ukrainas krig mot Ryssland är inte Ukrainas krig, det är inte ens Europas krig, det är hela den fria världens krig mot en aggressor som kränker alla fundamentala principer i sitt försök att skapa en ny världsordning, säger Björn Söder. Den 25 januari 2023. Nu är ju inte Björn Söder känd för sin själsliga utveckling och kanske inte sina intellektuella prestanda heller. Det är han ju inte. I alla fall inte monetärmekaniskt. Men det har ni sett. Sådär. Ja, faktiskt. Ja, det är ju speciellt alltså. Och man anklagar nu Adam Schiff då för att ha läckt hemliga dokument. Konstigt alltså. Det är alltid samma sak på något vis. Fast tvärtom. Ja. Och Tucker Carlson tycker att Bill Clinton kanske skulle undersökas lite av kongressens krafter där. Ja. Jag vet inte. Ja. Angående Jeffrey Epstein. Ja. Som sagt, det är svårt att ny Epstein-info finns det ju hela tiden. Varför tänker man inte kommit fram med det tidigare? Ja. Det där är ju konstigt alltså. Måste jag ju säga. Och ja. Och det är meningslöst med möten med Sverige och Finland, säger Turkiets utrikesminister nu. Ja, det verkar inte så populärt överallt det här med Sverige. Nej. Men frågan är alltså hur länge och hur mycket som olika människor har spelat för det ena eller andra laget. Så kan man ju säga utan att överdriva. Det allra minsta. Och Åkesson har ju som sagt ingen koppling till Frick och koranbränningen, påstår han då. Och så vidare. Och, men om man är trott då liksom... Men det är klart, det finns säkert svenskar som fortfarande saknar bildning i en tillräcklig omfattning för att fatta det där är rena jävla kalanka-skämtet alltså. Ja. Det där är som det är liksom, och därför ser det ut som det gör också, helt säkert. Ja,
Det där känns helt enkelt eljest. Deripaska är känd i USA numera. De kanske vet var Sundsvall ligger till och med nu. Om vi ska ha förmynderi här så får de väl bygga ett Hard Rock Café i Sundsvall som vi var inne på tidigare. Man kan nästan liksom se det materialiseras numera. Ja, det där är udda faktiskt. Hur det kan bli här i världen. Zlatan ska köpa paddlar, hörde jag, va? Det är ju vad udda. Och den här fantastiska Huya som jag hör så mycket tjat om och driver med Norrland, alltså big time, big time. Det, ja, som sagt. Gick på myten om sig själv skulle man kunna säga. Det blev coolt att vara muppig liksom. Ja, ska vi säga. Som sagt, ja. Och det är strul med Estonia grejerna. Folk börjar, det börjar gnissla. Det var inget bra att när utredningen sa det den sa helt enkelt. Det blir väsen. Det verkar vara korrumperat. Ja. Och Tyskland är i krig med Ryssland. Ja. Vilka överord alltså. Vilken återhållsamhet. Kan man säga. Nej. Ja. Och varghybrider då i Finland. Hota vargstammen. Det skulle de ju aldrig hålla på med i Sverige på Gårdmården. Eller i Borås. Någonsin ens. Nej, det är förbjudet. De skulle aldrig försöka trimma sinnena på de här på något vis alltså. Det är speciellt. Ja. Och det är en invasiv och främmande art som hotar den genetiska livskraften hos vargstammen i Finland, skriver då jord- och skogsbruksdepartementet i ett pressmeddelande och fortsätter. Hybriderna kan också vara mindre skygga för människan än rena vargar. Varghybriderna bör avlägsnas ur naturen så att de inte förökar sig och korsar sig med vargarna. Varför är det så här för? De där skalbaggarna som gick i cirkel där var roligt förresten. Just det. Ja. Lustigt. Det var några fiskar som simmade också. Eller hur var det där? Det var något annat djur också. Var det får, ja. Som sprang runt också på något konstigt. Inom mönster där. Så där, ja. Ja. Vad tokigt det är. Och den här fina Nvidia-grejen där med Marcus Wallenberg på bilden där. Säger, ja. Det har med AI det där att göra. Ja, man vet ju inte helt enkelt någonting om någonting. Och det är viktigt att inte göra det om man ska få vara i fred. Från intryck eller så. Ja, man ska... Sådär, ja. Ja, jag vet inte. National Archives där. Det är ju speciellt. Det är ju speciellt, ja. Tänk att allt det där viktiga liksom blev låst under en så lång period. Och då kan man säga under den perioden pågick ju ändå folkbildningen alltså, fast på en mer grundläggande nivå. Man så att säga homogeniserade rörelsen på något vis genom att göra sådär då. Sen blev det mogen. Mycket arbete med Riksarkivets underhållstjänst också. Där. Den där som flyttade till Fränsta utanför Sundsvall förresten också. Ja. Gamla tidningar och sånt. Just nu också. Men det är udda.
Det måste jag säga att jag tycker. Ja, med det, kära vänner, så kan vi väl säga som så att ja, 2 timmar har flutit då, kan vi säga, ungefär. Och ja, förbaskat trevlig tillställning alltså vi lever i. Det måste man ändå säga. Vilken föreställning, vilken show. Ja, det måste man säga. Och det är fantastiskt att få göra det tillsammans med. Ni är fantastiska. Något så ända in i helvete. Helt otroligt bra, va? Mm. Tänk när det... Ja, det är en Ålen PM. Ja, Nilsson. Ja. Ja. En stillsam. Eller blygsam. Ja. Patriotism. Ja. Ja, men det får man ju säga ändå. Vackert så. Och med det så tackar jag för det här fredagsmyset. Och vi hörs senast på måndag naturligtvis. Och det kommer att bli en vecka som vi aldrig har sett tidigare. Och kan man tänka sig, blir det bättre än den här veckan? Vilken vecka alltså? Det har vi också fram emot. Så en väldigt trevlig helg på er alla. Så hörs vi senast på måndag. Hej! But let's not use that as a smokescreen to somehow shield Donald Trump's culpability for inviting Russia to help him in the election, which they did, for trying to coerce Ukraine into helping him in the next election, which he did, into inciting an erection that we will explore if appropriate.